pärlig, jag som märker med ni vid här på Krumsövik. Idag så ska vi köra lite mer Emergency Response, Liberty County. Men idag så är jag inte på något annat lag. För idag så tänkte jag, alltså, vi kan väl köra som civil ändå. Vänta lite bara. Ja. Är det för högt ljud för er? Jag tror det är bra. Men jag ska kolla om jag kan. Där har jag, fast jag har inte använt den. Jag har den där. Som är hyfsat snabb. Som jag har förrätt om. Ja. En och en halv miljon. Men 300. Oh. Alltså den där skulle jag faktiskt kunna köpa. Snart i alla fall. Alltså den där var ju snygg. Lambo. Fast vad var det där? Ja, jo, den var snygg. Jag kommer inte köpa pengar i det här, men alltså det är inte så svårt att få pengar eftersom att jag kör alltid som brandman oftast. Så, alltså vi kan väl köpa den här. Den är ändå rätt snabb. Let's do it. No call, aha. Den färgen vill jag. Tack. 3, 2, 1, kör. Åh, oh, kolla! Här borta är den! Min nya bil! Oh my god. Alltså den är skitsnygg. Nu ska jag försöka inte repa den här så mycket. Men idag så ska vi faktiskt... vi ska vara civil i början. Men vi kommer att köra som tjuv. Här, nu måste låta det. I bakgrunden om ni undrar, men... man måste ju... oj. Man måste ju alltid ha lite vapen för att kunna skjuta sig själv. För det är inte olagligt att gå runt med vapen här. Av någon anledning, men alltså det annars skulle vara för lätt för poliserna. Så, ja. Vi har vapen här. Shop weapons. Ja, och vi kan väl köpa den. Så. Vi är inte wanted än, vilket jag tycker är väldigt bra. Man kan sitta två personer i den här bilen. Bra att veta. Här. Så jag har. Men här går vi. Vi har ett vapen som jag tänker flytta till nummer ett. För det är väldigt bra att kunna ha vapen. Så jag har alla grejer som jag kommer behöva. Jag tänker inte gå och döda polisen i onödan, utan jag tror att jag ska... tycker jag. För att... alltså... eller ska jag göra en ATM robbery? Ska jag göra en ATM robbery? Jag tror det är lite lättare att komma fram. Så vi gör sådär. Alltså använd ATM. Så. 04. Okej. Okay. Ja. DCO där. Okej. Okay. Den var lite för nära. 95B där. Lyckades jag? Eller... nej, jag tror inte jag lyckades. Jag tror jag failade. Jämt. Ja, då var ju den borta. Men anledningen till att jag gör den här videon är också för att... jag vill få bort den här grejen ur mitt inventory. För det blir svårt att göra det. Okej, kör in till stan. Kanske det dummaste jag kan göra. Snyggt. Eller vad tycker ni? Ska jag bara gå och sätta mig i fängelse direkt? Nej. Alltså den här bilen borde vara tillräckligt snabb för att kunna flytta polisen. Tycker jag. Så. Ja. Jag ska bara kunna fly. Okej, vi kan väl råna ett hus i så fall. Vi kan inte råna ett hus. Det där var min lilla lobbys.
kan. Okej, den här polisen är alldeles för nära. Men de kommer där. Det där går inte, det går inte, det går inte, absolut inte. Fast här. Här kommer man hitta mig. Använd lockpicken. Så. Nej, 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 nej. Jag failade på sist. Damn it! Damn it, okej. Då har jag ett. En grej kvar att göra. Det svåraste av dem. Juvelrånet. Alltså, jag slår vad det håller till poliser. Titta. Kommer inte att falla för polisen. Jag har rätt att åka här. Egentligen inte, för jag är lite wanted. Om det är någon som låter det bakom så är det min bror. Don't worry. Han kommer nog inte göra något dumt, hoppas jag. Ja. Nu, vi ska bara vänta på rätta tillfället. Alltså jag har failat med två rån. Jag har försökt med två rån. Och ja. Det känns som att det kommer inte gå så bra. Och jag är ändå wanted level 1. Ingen fara, jag kör mot rött. Det är okej, jag kör mot rött. Det är ännu mer okej. Alltså det är som allting bugar inför mig. Kan jag customize den här bilen? Okej. Ah, jag kan inte customize den här bilen. Och det stödjer. Men nu ska vi bara vänta på det rätta tillfället. Okej, det där är en polisbil som inte funkar. That's trash. Det här var det läskigt. Alltså jag gillar inte det här att de håller på och vaktar. Don't like that very much. Okej, vänta. Oh shit! Ja, jag drar. Hejdå. De bara blum. Don't you dare. Försöka. Nej. Absolut inte. Inte komma till mig och förstöra mitt liv. Nej. Okej. Okej. Vi väntar på det rätta tillfället och så ses vi då. Har polisen hittat mig? Har polisen hittat mig? Okej, det är inte mig de är ute efter. Bra. Aha. Oj. Ja, där hade det hänt grejer. Men vet ni vad, när ni, alla ni är där borta. Då vill jag passa på att råna lite innan du tar mig. Nej. Jag sticker. Bye bye. Nu är min chans, nu är min chans. Varför är den på fyran? Ingen aning. Det är bra. Klicka, klicka. Ja. Snälla låt mig lyckas med det här. Alltså det är väldigt svårt faktiskt. Nu, hoppa in! Nej tack, jag säger nej. Alltså egentligen, det är bara köra. Min bensin kommer garanterat inte ta slut. Men jag kan ju också försöka gömma mig någonstans. Fast jag tror det är en bättre idé att bara köra. Jag har ju wanted level 2 nu, vilket suger. Alltså alltid fallit att åka till tunna. Ja. Okej. Jag har det här.
Gällar. Nu tack, inte sen, utan nu. Inte du, sir. Nej, nej. Jag vill inte ha med dig att göra. Min bil ryker och det suger. Snart så. 4 minuter, okej. Möjligt. Snälla. Aja, baja. Alltså egentligen, om jag håller mig i den här hastigheten, finns det ingen chans att de kommer att kunna ta mig. Om de inte typ pray off-road. Okej. Det var illa, nu brinner de. Vad hände där? Snälla. Kommer inte få ta mig. Snälla. Jag är fokuserad, okej? Okay? Jag kommer inte klara det här. Ja, hörni, så kan det alltså gå när man försöker vara lite, ja, lite ondskefull. Men hörni, jag tycker vi tar och betalar oss ut härifrån. För vi, ja. Så, nu är vi ute här. För då tycker jag, alltså, nu har jag har zonat mina brott. Och jag tycker att vi kan väl gå över till polisens sida. Så. Så, random. Så, då har vi, då är vi med skerifferna. Och då kan vi ta, nej, den är beauty. Den är bäst. Och så tar vi en taser. Corporal, den har jag inte än, va? Nej. 965, 235. Oh my god. Some people's bad today. Så där. Och det är väl den här jag brukar köra med. Ja. Mm, jag har köpt den, men den här är också köpt. Fast den här är bättre. Den där sög. Ja, jag kör den här. För den här är inte speciellt snabb. Den är ganska ful också. Jag tycker själv att den här är bra mycket snyggare. Och den är mycket snabbare. Och den, så, den, så den är väldigt bra att komma fram med brottningar med. Jag ser nu att jag behöver tanka. Ja, det behöver jag. Och den accelererar väldigt fort och den svänger väldigt bra. Så. Vad hände där egentligen? ATM near the farms, ja. Just det. Sätter och... Det är bra om vi inte har ljudet på. För att... Ja, vi ska bara... Tanka lite så där. Det gick fort och bra. Tackar, tackar. Oj, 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 du ser misstänkt ut. Okej, house is up. Hörru. Nej. Handcuffs. Handcuffs. Sådär ja. Va? Hur? Du kommer aldrig kunna. Arrest. Confirm. Så.
Jag tror jag måste till sjukhuset nu alltså. Hur känns det att jag behöver åka till sjukhuset? Det här är varning, alltså en riktig varning. Min lilla laddas upp, men jag måste till sjukhuset alltså. Inte bra. Ja, de släcker bränder medan jag åker till sjukhuset. Det är bra. Jag fångade personen. Och ja, jag fick ju till och med XP och lite pengar för det, så alltså, vad har jag att klaga på? Egentligen. Så, nu ligger jag här med huvudet rakt ner i sängen. Och så väntar vi. Ja, nu var det fullt. Så, då kan vi gå tillbaka hit. Varför parkerar jag här? Det här är ambulansen. Jag har parkerat där jag skulle parkera, men nu åker vi till Tullstor för som det fortfarande är aktuellt. Det här brottet. Så. Det verkar inte vara... Det verkar vara aktuellt. Jag skriver backup. Alltså... Det tänds mycket eld där nu. På programmen. Varning. Ja, jag är en route. Där är de försvann. Varför åkte du dit då? Nära Farms. Men varför... Varning, vänta, vi stänger av den. Då får man tro. Så varför... Varning. Alltså du, oh my god. Där. Tror jag. Nej. Why am I following that shit? Vart tog den vägen? Alltså min bil var inte så bra. Black car. Nej, varför skrev jag sådär? Jag kommer inte hjälpa dem. Okej, ja, de skrev vad det var, så jag behöver inte säga det, men vi har sirenerna på, vi letar efter, alltså något som jag tycker de borde lägga till det här, det är att poliserna kan ha helikoptrar och så kan tjuvarna sno dem. Helikoptrar, det tycker jag är bra, så man kan söka. Här är... Okej, du var inte så. Ingen fara. Ska en svart källtjur. Varning. Här är en svart källtjur. Stopp. Stanna, polis. Du ser ut att vara wanted. Det är lugnt. Fast alla de där bilar ser ut att vara wanted. Ingen fara. Jag har ingen stämning kvar. Thank you. Sådär, nu vet de att nu, det här är illa, det här är riktigt illa. Mot civilens barn, nu. Inte sen, utan det är nu. Juvelrådet! Kommer söka sig åt något. Och vi är beredda åt alla. Nej! Varning! Vad är det den? Okej, låt mig köra. Nej, men de där personerna som dödade, det var ju han som dödade mig. Han är den där svarta Bugatti Chiron, tror jag. Va? Du tror jag inte är misstänkt. Du är inte misstänkt. Du däremot är misstänkt. Fake.
arrest. Så. Confirm. Det var riktigt illa. Du sköt mig. Det blir inte kul. Så trycker! Alltså jag vet inte hur man gör grejer. Let me arrest. Now, thank you. Confirm. Okej, nu måste jag verkligen till sjukhuset. Alltså jag måste säga, jag är en ganska duktig polis. Jag är bra på att arrestera. Ja. Även i emergency response level county. Nu, det här är, jag får ha på sirenerna. För att det här är ett nödläge. Jag måste till sjukhuset. Det är inte acceptabelt. Det ser så ut. Så jag har all rätt i världen på sirener. Nej, det har jag faktiskt inte. Fast jag hittade inget där. Det var bra. Men jag har arresterat de båda som sköt på mig. Och det var bra. Nu måste jag bara heala. Dun, dun, dun. Nu var det klart jag dog. Nu var det klart. Jag ska inte springa så mycket nu. För det tar så mycket stämma. Men det är som i... När man kör som brandkår. Eller brandman heter det. Då använder man inte så mycket stämma. Mycket mer när man gör andra grejer. Det här är bra. Det vill jag se. Jag är... Oj, oj, oj. Varning, men och så åker du förbi elden, är du dum eller? Här är den. Det är träd som brinner. Flera träd som brinner. Okej. Okay. Ja. Många. Hur kommer det? Okej. Okay. Ja. Men hörni, vet ni vad? Jag tror faktiskt att det får allt för den här videon. Så tack för att ni har kollat, som var kul. Om nu det är så glöm inte bort att ge en like på den här videon och prenumerera. Då ska vi, okej, prenumerera. Och mixa när jag lägger fler videos som man inte gör. Och slå på en tillslockan så att ni får något vågon till när jag lägger nya videos. Det är kul. Och så bara en sak till att säga. Tills nästa gång, det är jag som Mackan. Jag arresterade honom och hej då! Wow! Wow, gud vad sur han ska vara på mig nu alltså. Jag älskar att få arrestera folk som har varit dumma. Det känns så bra. Det känns så himla bra. Hej då! Woo!